BMX-ikonen och flerfaldiga X Games-guldmedaljören Dave Mirra är död. 41-åringen hittades omkommen med en skottskada i sin bil i staden Greenville i amerikanska North Carolina. Lokalpolis uppger på Facebook att de misstänker att det rör sig om ett självmord, något som förstärks av den Instagram-bild Mirra la upp på sin fru bara timmar innan dödsfallet med texten Min klippa, tack Gud. Dave Mirra tog sammanlagt 11 X Games-guld mellan 1997 och 2005 och har även synts som programledare i MTV. Dave Mirra blev 41 år gammal. Han lämnar efter sig fru och två barn.